Lasagneplattor. Nu blir det lasagna caprese. Keep on trying. Got it. I believe in you. Det här blir en grönsakslasagne caprese med tomat, mozzarella, basilika och jag kommer lägga till såklart parmesanost också. Börja med gul lök. Finhacka den. En morot. Skivar först. Och sen skär stavar. För att sen tärna ner. Sen har jag en skälk blekselleri. Och den skär jag lika som moroten. Man kan bara skära den på längden så här. Sen tärna ner. Och slutligen två vitlöksklyftor. Jag bara ner i mindre bitar. Och här har jag grönsakerna som blir basen i tomatsåsen som ska vara i den här lasagnen. Och det här är väldigt klassiskt. Det här brukar man också ha när man gör köttfärssås och många andra såser i Italien. Varm panna och olivolja i. Så lägger jag i grönsaker. Och grönsakerna fräsa ordentligt. Utan att ta färg. De ska hållas ljusa. Jag vill inte ha stekyta på det här. Men det blir gott om de får fräsa några minuter i lugn och ro. Då får man fram sötman i grönsakerna. Vilket gör att tomatsåsen i sig blir mycket godare. Här i har jag 8 deciliter mjölk till bechamelsåsen som jag ska göra här i. Och till det så behöver jag 50 gram smör som ska smälta. Jag kommer ha 4 matskedar vetemjöl och sen så kommer jag slå på den varma mjölken. Snabbt uppkok, smaka av med salt och peppar. 2 matskedar tomatpuré i tomatsåsen. Jag låter fräsa ner här. Kan man känna på doften att tomatpurén börjar bli lite lätt karamelliserad. För man känner en söt doft från tomatpurén. Den doftar väldigt gott. Och nu gör jag ju flera saker samtidigt här. Men det är ju lite det som krävs för att få ihop det här. Så att det blir klart samtidigt. Vetemjöl i smöret. 4 matskedar. Man rör ut det i smöret så här. Och fräsa någon minut. Och mjölken är varm så nu häller jag i den sakta. Och rör samtidigt. Och sen får man hälla i mjölken under vispning så att det inte blir några klumpar i. Här är 2 burkar krossade tomater som jag häller i här nu. Då sänker jag värmen så att det bara får sjuda lite lätt. Och i tomatsåsen så kommer jag ha några kvistar timjan som får koka med. Jag har här torkad oregano.
Jag ska ge salt. Salta även bechamelen. Och sen ska jag ha svartpeppar i tomatsåsen. Då får man blanda noga. Så får jag sjuda några minuter. Och sen kommer jag plocka ur timjanskvistarna innan jag monterar lasagnen i formen. Och medan såserna puttrar så kan jag ju passa på att riva ner mozzarellaosten. Sen tar jag mozzarellan. Sen river jag den i små bitar bara. Så att det är klart. Så det går fort sen när jag ska montera ihop lasagnen. Parmesanost. Riva lite grann. Jag är förberedd. Här är det förberett. Det är viktigt att smaka av tomatsåsen. Mm. Mustig. God. Jag ska ha lite mer salt i. Samma sak här, smaka av bechamelsåsen. Den är perfekt. Och då är det dags att montera ihop lasagnen. Ta bort timjanskvistarna. Så. Stänger jag av plattan. Då får man ju ta lämplig form. Och sen börjar jag med lite bechamelsås i botten. Och sen lasagneplattor. Det här är lasagneplattor med spenat i. Jag tycker att det är både vackert och är gott. Sen lägger jag på tomatsås. Sen tar jag lite mozzarellaost och fördelar. Parmesanost. Och sen några blad basilika. Och jag lägger på basilika. Och blir det en liten kvist så här, det är bara att bryta ner i mindre bitar. Den är så späd. Det ger mycket smak. Och sen ringlar jag på lite bechamel. Och sen är det bara att fortsätta. Ytterligare ett lager. Slickepott så att man får med allting. Mozzarellaost. Parmesanost. Mer basilika. Sen lite bechamelsås. Nu är det bara att avsluta med ett lager sandplattor som man får trycka till lite grann. Och sen avsluta med bechamelsås ovanpå. Försiktigt stryka ut ett tunt lager så att det täcker lasagneplattorna. Avsluta med resten av mozzarellan. Parmesanost. Nu är den nästan klar. Viktigt att torka rent kanterna nu så att de inte blir kladdiga, brända. Och så kommer jag att avsluta med att ta några såna här små fina tomater och lägga ovanpå. Då kan man bara dela och lägga på så här. Sen tar jag några droppar olivolja och ringlar på.
är gott på tomaterna. Lite flingsalt. Tomaterna får lite sälta. Och svartpeppar. Och det ser ju gott ut som det är nu. Men det kommer se ännu godare ut om 25-30 minuter när lasagnen har varit i ugnen. Vilket ljud och vilken doft. Alltså, vilken doft. Man kan bara så lyssna på det här ljudet. Sen kan man ta och garnera upp den här med lite extra basilika. Ja, här är den. Lasagne caprese. Keep on trying. Väldigt varm. Tips är ju att låta den svalna 20-25 minuter innan. Men jag kan inte hålla mig såklart, så jag måste ju prova. Det är viktigt att smaka, för jag vet att jag glömde det en gång. Och det blev väldigt många kommentarer på att jag inte åt av maten. Och här är den. Lasagna caprese. Det är så gott. Oj, oj, oj. Så enkelt, gott. Hoppas ni har fått lite inspiration att göra en ny variant på lasagne. Med tomat, mozzarella, parmesanost, basilika. Tack för att ni tittar, kommenterar och visar tummen upp. Ses om en vecka.